tröttnar man aldrig. Det har jag hållit på sedan jag födde. Det ser ut som en muterad gösöring. Direkt från Östersjön. I det här programmet är vi på Bornholm och fiskar havsöring och lax. Hallå! Dricka fiskar! Bornholm, ett litet paradis i södra Östersjön. Spröd vår och tid för havsöring och lax. Mitt i den danska gemyten. Det här är Paul. Han är dansk mästare i havsöring. Han har svart bälte i havsöring. Han har alla de rätta grejerna och han ska hjälpa oss idag att hitta några fina platser på Bornholm där vi kan hitta havsöring. Så här nere ska vi ha en fin spets och den ska vi prova på. Ja. Kanon! Kör! Det gör vi. Ja. Det är mycket sökande kring uddar och skär. Havsöringen skygg och svår att få på kroken så här på den tidiga våren. Paul filosoferar och jag nöter på. Tålamod och envishet är receptet för havsöringen. En underbar blank trind våröring kommer upp. Paul blir inspirerad och visar på danskt maner hur en öring ska tas. Härligt. Det är fint, den lilla gröna plätten. Den funkar det fint, ja. Den slank ner. Vi tackar Paul för guidningen och letar efter egna nya platser. Sandkås. Nej men... Kobio. Om det nu heter så. Det provar jag. Alla sådana här små bäckar och åar, det är kustfiskarens bästa vän. Några av de här är ju lekvatten där havsöringen vandrar upp för att leka. Och mycket är också det att sötvattnet skapar en speciell karaktär. Alltså vattnet får en speciell doft och smak i det här området så att öringen rör sig i sina hemmavatten. Mycket snack, det är fisk på kroken som gäller. Och så äntligen öring. Ganska fin öring. Bara snäppte till här i tången. Han går här ute, han vill inte komma in. Han är ganska grinig. Använt småsug. Han får liksom nya krafter hela tiden.
äntligen, efter en mycket seglivad och märklig fight, har vi fått den här lite halvblanka öringen som är på väg att hitta toppkondition. Skönt! Nu får han åka hem till sina kamrater där nere. Yes! Kvällen faller och Bornholm visar sig från sin vackraste sida. Vad snyggt det skulle vara med ett hugg nu. Mot ljuset där solen gången. Jag tar OB när jag är så här sent. Jag tar inte fisk efter klockan 7. Du får väl läsa i tabellen. Det här är dyra grejer. Det är en enorm. En härlig dag på Bornholms kuster har gått tända, solen är på väg att gå ner och vinden har lagt sig, vilket innebär att vi troligtvis imorgon kommer ut på ett härligt laxfiske. Wow! Vår vän Per har lovat oss ett rejält laxfiske. Ja, så är vi äntligen på Pers båt från Verona, så nu ska vi ge oss ut och äntligen tråla lax. Det är ganska hård vind, stygg sjö, så att vi har riggat allting färdigt och klart. Smack ut, ut med grejerna och förhoppningsvis hitta Per laxen för han vet var de bor. Det blåser idag, blåser 10-12, men vi har ju tagit sötsynstabletter. Ja, det blir bra. Vi går ut mot Pers heta laxfiskeplatser. Ja, vi ska lägga ut pulkor som sprider våra beten bakom båten. Det går ut väldiga mängder skedar på olika djup. Det är mycket teorier om färger och sken. Det ska vi prova. Jag säger, det är fiskelyckor. Ja, vi provar givetvis lyckodraget. Det är bra. Vi måste ändå tro på det vi gör. Ja. Vi måste fånga en lax, för annars får vi ingen mat. Så har vi ingen lax kan vi inte laga mat. Vi kan äta grönsaker och potatis. Men det vore ju ganska kul att ha en lax också. Så vi må ju fånga en. Med alla linor ute och 12 sekundmeters vind blir det lite trassligt. Ja, nu har vi spridit ut våra beten över en så stor yta som båten egentligen förmår. Och vi jobbar också på flera olika djup. Så att här kommer nu ett helt stim bakom vår båt som dansar här bakom. Och laxarna kommer och... Det är planen i alla fall. Efter pausen kliver laxarna på. Det kan inte hjälpa mig. Vi är på Bornholm och trollar efter lax. Vinden tar i, men vi får hugg. Är den med? Kaos utbud. Nu vart han arg. Nu vart det fint. Nu har jag Per vill till höger och jag går till vänster. Ja. Det är skönt kaos. Vi vaknar! Ja, vad gjorde du till det? Han får gå runt båten. Han drar nu. Håven sitter fast och jag och Per trasslar in oss i varann. Han talar inte vårt språk! Det var en chaos fish!
Chaos. Ja, riktig chaos först ändå, vad det var. Riktig tingle tangle. Det är kul. Till och sig. Öring. Du är så fan. Du är stor. Det är inte ofta man får så stora. När det har kommit ädelfisk i båten, då får man hissa den bornholmska laxflaggan. Då kan man sträcka lite på oss och tänka att vi fick i alla fall fisk. Det känns bra. Döm av min förvåning, en 7 kilos havsöring tog laxskeden. En stor del av magin med det här laxfisket och trollingen i hela det här området är vilka skedar man ska ha. Och det kan vara alla färger du kan tänka dig och utföranden, och alla har sin favorit. Här har vi bara ett urval. Här vill ha gröna, jag vill ha blå. Vi klunsar. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Här vann, så du byter skit. Nu kör vi igen. Olika färger, nya grejer. Nåja, Per vet bäst. Och du hugger direkt. Ja! En lite större fisk tror jag. Det är för reservblicken! Reservdraget! Åh, hallå! Ja, det såg det. Nu har vi en betydligt större fisk på. Den tar alltså dina hårda knyckar här. Jag vågar inte ta så mycket högre än här. Det här är... Ja. Det är den största fisk jag någonsin krokat på Östersjön. Nu är det väldigt spännande! Det här vet jag inte hur det ska gå, för nu har den tagit flera hundra meter lina snart. Det här är ingen baby. Per trixar och fixar. Det är allvar nu! Jag har inte mycket lina kvar att ge på. Full kontakt! Det, nu känns det som vi har bättre kontroll. Det här. Vi hittar fisk! Ja! Nu ska vi bara ha den! Fisken i kombination med den hårda vinden sätter oss i problem. Jag kan inte hjälpa dem. Linan töms från rullen. Per tar till ett Bornholms nödknep. Han tar tag i första spöet och krokar in det i ett andra spö. Och sen ska han slänga det första spöet i sjön. That's a new way. Det är alltså skarvat spö i spö. All right. Kasta spöet. Trasslandet fortsätter. Har vi en ubåt på kroken? En jävla stor fisk denna gång. Kan du se den? Den är lång, den har plats. Ja. Den är borta. Den är borta. Nej. Vad fan är det som hör? Fisken har efter lång tid slitits. Ja, det var nog den största Östersjöfisken jag har varit med om, tror jag. Ja, det var det. Den var så! Den där, ja. Den var en jävla gigant. Ja, hela rullen tömdes på lina, så vi hamnade i kris. Så vi har sån vind som gör att vi kunde inte gå upp mer. Så vi försökte kroka den på ett annat spö och någonstans där så. Så vann fisken! Skit också! Men det var spännande! Det vill jag gärna haft. Det visar sig då, efter våra långa hårda kamp, att fisken bräcker linan. Den är helt ryckt av, så att fisken vann. Men det var otroligt spännande och troligtvis en... Det var en extremt stor lax. Det kändes som att fiska big game i Östersjön. Wow! Nåja, strunt i sorger och bekymmer. Vi fiskar vidare. Där byts och vi fiskar på. Vinden lugnar ner sig och det känns lovande. Vinden har laxat lite, tror jag. Ja, ja. Det känns mer soft. Är det väck? Nej, det har den. Men den är bara luven. Den är bara luven. Och så plötsligt dubbelhugg. Ja, så fick vi den med. Upp. Fick den till. Ja. Det är bra. Det är en dubbelhugg här. Dubbelhugg. Ja, det är en dubbelglädje. Ja. Där är det, vänta. Det var en dubbelhugg.
Inte helt överraskande, kaos. Vi hade tre på. Vi har fullt upp. Den här är ganska bra, tror jag. Väldigt god idé, tycker jag. Tre fiskar på en gång. Så fightar vi fisk. Nej, vad jag älskar livet. Jag har världens bästa fru. Jag får också fiska en lite så jag vill. Ja, jag har samma tur som dig, för jag får också smita. Livet är inte bara en fest, det är en dans på rosor också. Trippelhugg i den bornholmska vårsolen. Ja, jag har haft en överraskande bra fight här igen. Oj, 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 hallå! Jag älskar, får jag! Oh! Ja, det dyker väl lite då. Vill du smida den också, så har vi in här. Jag ska ta försiktigt. Ja, den kommer dessutom. Den går på andra sidan. Ja, så. Ja, det kan ni glömma att vi kör på. Ja. Har du den? Ja då. Ingen stress. Du har fisk. Nej, nej, nej. Nu ska vi koppla av. Det är samtidigt det är svårt att koppla av här. Det blir liksom... Vi hopp. Va? Är det okej? Det var en otroligt fin. Tjock och härlig fin. Tar jag tjock? Nej, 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 det finns ju. Du är otroligt vältränad och fin människa. Ja, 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 ja. Ja, här har jag nu fått en lax som är alldeles för liten för att ta upp, tycker jag. Så att den ska givetvis gå tillbaka och växa på så förhoppningsvis blir en stor säl igen. Vi ses nästa år. Ja, vi ses igen. Ja, nästa år. Hör du så bra nu, lilla gubben. Ja, men närmar sig. Jag tror att vi inte är jättelångt ifrån varandra nu. Det börjar bli... Och för dig som sitter där hemma i soffan ska jag bara tala om en sak. Det är jätteenkelt. Ta bilen, åk till Ystad, ta färjan till Bornholm. Det är inget flygbolag. Flyg till Bornholm. Så trevlar du, träffar några trevliga danskar och så åker du ut. Och så får du så här många underbara laxar. Ja, ja, ja. In med ita nu. Ja. Oh. Här är det. Hallå. Lycka fiskar. Ja, nu lyckas det. Ja. Efter vi förlorade den stora. Ja, men det är så. Åh. Oh. Ja, så är det fisken det är så. Åh, oh. Och så wow. Det är så med sportfiske. Oj. En torsk. Oh. På ytan. En jaktforsk. På ytan. Jävla hungrigt torsk. Ja. Kaptenen anbefaller vägning så att jag har fått en våg. En krok på. Svårt att inte stå still. 10,5 ungefär. Dryga 10. 9,2. 9-2, 9-3 någonting, så jag hoppar där. Yes. Härliga fiskar, helt fantastiskt. Vi hade tre fiskar på med en gång. Skitkul. Vilka, har ni sett sådana fiskar? Vilka granna fiskar. Fantastiska. Ja, de är riktigt flöta. Det är väldigt många här. Mycket nöjd. Jag är glad för att vi fick det här. Vi missade in som jag... Den vill jag gärna ge dig. Men den är kvar. Ja, den var enorm. Ja, den var så. Ja, och de här är ändå väldigt stora. Ja, men det är fina. Ja, fantastiska fiskar. Flött uppe hook. Ja. Ja. Mycket nöjd. Så nu ska vi ge mig jävla mat. Ja, men det är nog så. Så tar vi en pils. Direkt från Bornholm. En Bornholmspils. Ja, vi har väl också. Vilken fiskelycka. Två fina matfiskar. Fantastiskt. Just när de är så här alldeles silverfjälliga. Ja. Fjällena bara lossnar, de är ja, perfekt. Hem igen. Dags för Per att tillreda fångsten. Per ska laga tre sorters lax på Bornholms manér. Han sköljer, rensar och skrapar lax. Så har vi. Där ska vi göra. Det här kan ju vem som helst göra. Absolut. Ja, så att det är liksom sättet. Mera. Ja. Halva. Ja. Det är oljan är gärna. Oljan är god. Ta hälften eller? Nej. Så? Nej, icke mer. Du luktar det. Stekt lax med pasta i ramslökspesto. Lövård är det. Ja. Sen blir det våran rökta lax. Spriten tar jag. Vad heter det? Du ska fylla den hit då? Sök lax. Sök lax. Det är lite kvänt. Den ser väldigt bra ut. Även väldigt god. Jag tror det blir fint. Det blir sånt. Med stuvad spenat och potatis. Dansk potatis. Följt av lax på planka. Glöm inte stora mängder smör.
kilo. Ja, då är det. Då med moset och skjuts in i ugn. Svensk hackat. Toppat med ett rejält kryddsmör. Då behöver vi inte kameramannen, han är så mager. Sen lägger vi plankelax. All lax kom till användning och middagen vart en succé. Här sätter fiskedragpunkt för fisketuren till Bornholm. Laxar och öringar. Men vi fortsätter ut mot nya äventyr.